back to London. Vi har åkt till London, England och som vissa skulle säga här Englands fotbollshuvudstad för att kolla närmare på just det. För de engelska storklubbarna ringde och en hel startelva av svenska spelare svarade och spelar nu i olika proffsklubbar här i London. Damfotbollen har fått ett otroligt lyft de senaste åren med storsatsningar från klubbar och ett ökat stöd från publiken. Men hur ser ett proffsliv ut för en damfotbollsspelare idag? Vi har träffat de här 3 svenska stjärnspelarna som ni kommer få möta den kommande veckan. Och vi börjar i Chelsea. When I was little, when I didn't really know much about women's football and it wasn't that big, I used to look up to men's players, but then I kind of knew because they're men's that I couldn't make it there, but now I feel like I can make it. If you want to be a footballer, then you know that you can have that position to play in that role. You've heard about Zecira Musovic? Yeah, What do you feel about her? she's a good goalkeeper. I like her. She's going to come top. I know it. Med 5 raka ligasegrar i bagaget är det här på Stamford Bridge i London som de tusentals växande fansen kommer för att se Chelsea FC:s damers hemmamatcher. Men träna gör de långt härifrån. Här på Chelseas träningsanläggning i Cobham. Women's Super League här i England har väl exploderat ända sedan deras framgångar i vad blir det, EM 22. Så det syns och det märks. Bara när vi kliver in på arenorna och folk börjar skrika Chelsea! Look at them, they're crazy. I think there should be the same amount of people that go watch the men than the women, so it will be the equal, I think. Jag känner mig hur stolt som helst över att jag kan säga att Kingsmeadow är för litet. Att vi behöver en större... Exakt. Men med ett ökat favoritskap kommer desto fler förfrågningar och frågor om säkerhet. Och det är inte längre fritt fram för spelarna att möta fansen. Det är inte längre möjligt att ta hur många bilder som helst eller ge hur många autografer som helst efter matcherna. Och någonstans så måste det finnas en gräns för att det ska fungera och för att det ska bli rättvist. Så det är någonting som klubben arbetar med och någonting som jag tror att man kommer få arbeta ännu mer i takt med att intresset ökar. Men sen är en av mina hjärtefrågor och mina största passioner nästa generation och att faktiskt bana väg för de som ska komma efter mig. Den där lilla tjejen som jag vill ska drömma. För sidan av den egna karriären bollar hon både ett ungdomsprojekt hemma i Sverige och gör sitt andra år på en tränarutbildning, även den för ungdomar. Det är inget man måste göra, men... man måste göra det. Man måste göra det för någon annan. Det handlar inte bara om mig själv hela tiden. Fick det tipset när jag var liten, ha kul. Har du alltid kul på jobbet? Nej. Igår regnade ihjäl och jag slängde mig i leran och var helt smutsig och kände bara att det här är inte kul. Men sen så räddade jag ett skott på träningen som jag tyckte var sjukt bra räddning och kände så här, men det är faktiskt lite kul det här. Det är tillräckligt kul. Exakt, det ska vara tillräckligt kul. Det var bra, tillräckligt kul. Så, now it's afternoon tea. För- och nackdelar med att ha flyttat hit ändå, det är ju ändå en distans till familj som du beskriver som väldigt nära. Alltså jag är väldigt nära min familj och vi har en väldigt fin relation inom familjen som vi värnar om. Så att inte bo med dem och inte få vara med på alla de här små grejerna i vardagen. Det är den största uppoffringen som jag har fått göra och som jag gör just idag för att kunna leva den här drömmen som jag har drömt om så länge. Nu har det ju flyttat en hel del landslagskollegor hit, det fylls på hela tiden. Kan ni känna att ni har den gemenskapen i stan? Ja, men det har vi verkligen. Vi är lite dåliga på att komma till skott. Alltså vi snackar mycket men... På den fronten? Ja, exakt, på att träffas. Vi har i alla fall en grupp på WhatsApp. Svenskgänget heter det. Det känns jättekul att ligan lockar så många svenska spelare och det är helt rätt att vi har tillräckligt bra svenska spelare så att det blir en bra match. Du väntade själv väldigt länge i landslaget på din plats. Hur ser konkurrenssituationen ut på målvaktsposten här i Chelsea? Just nu är vi 3 stycken tillsammans.
De är där och nosar. Vi nosar på varandra. Ingens plats är given längre. Och det är en häftig situation att vara i. Du testas varje dag i träning. Gör du inte det tillräckligt bra så kommer du inte få spela, utan det är någon annan som kommer göra det bättre. Om man ser just till skillnaden i förutsättningar som ju fortfarande är väldigt mycket i verkligheten. Det pratas inte så mycket om pengarna i damproffsfotbollen. Alltså jag har aldrig varit den som har brytt mig jättemycket om pengarna. Eller att jag har haft fokus i det. Eller för mig har det alltid legat i att jag vill ha samma typer av förutsättningar i form av fotbollsplaner, i form av faciliteter. Och det är någonting som jag tycker att vi tar stora kliv i. Sen såklart att vi kan jobba med att öka förutsättningarna kring, för att pengar skapar möjligheter. Om jag ska svara på din fråga så har vi en väldigt bra bit tills vi kan säga att vi tjänar lika mycket.